Välkommen till ett ny video. I den här videon kommer vi köra lite mer bitspam. Så bara rakt in i videon. Okej, nu har han precis startat sitt game. Ni som inte har sett de här videorna tidigare, att jag spammar en bit åt gången. Jag donerar en bit varje gång. En bit är typ ingenting, nästan 100 bits är ungefär 20 kronor. Så ni kan tänka er, en bit inte så mycket. Så att vi ska försöka göra olika streamers arga. Vi kommer göra på olika streamers så att Jesper, men vi börjar med han här. Och ifall ni vill se mer sådana här videos, glöm inte att använda min supporter creator code på Fortnite. Den står här uppe nu. Och det gör så att jag kan fortsätta med de här videorna. Utan det kommer inte jag kunna göra mer sådana här videos. Så att alla som använder den hjälper jättemycket. Men jag tycker vi börjar nu. Så att vi donerar en bit åt gången. Tycker vi använder 65 tittar du nu, skojar du med mig? Nu ska det bli bitspam. Jag vet att det blir ljud också, så att... Good Leo, tack så mycket för bitsen, min fucking broder. Ej, tack för bitsen igen. Nu är det lite bit... Nej, nu är det bitspam här, alltså. Oj. Alltså... Han vet. Tack för alla bits, alltså, ja. Nu kommer det plinga ett bra tag i. Okej, jag vet inte hur många vi har donerat än. Okej, här uppe alltså, står det. 14 tror jag. Nu kommer det 15. Plinga bits ett bra tag. Alltså, jag kommer inte kunna... Jag kommer så här... Ja, men vem har inte sett Good Leo på YouTube? Nej, lol. Alltså... Oj, busted. Äge busted oss. Oh, shit. Ner, eller? Okej, vi låter tack plinga lite grann. Vi vill hitta mer streams också, jag ska kolla hur mycket jag har donat. Alltså, för... Okej, vi har redan donerat 21 bits. Oh shit, Adam, nej. De vet alltså, ja. De vet! Donating to Big Dick stream, jag ska kolla. Donating to streamers. Alltså. Tack för bitsen, men... Är du min... Nej, då... No. Tack för bitsen. Kan du vara inga med bits? Jo, det var med bits. Ja, ah, okej. Okay. Lol. Tack så fan. Det är ändå 24 bits. Det kommer... Jag bara fortsätter. Åh, stinkbombs här. Nice. Jag är jättebra, vad heter det, skrymlöds. Kan du verka, ja det är mer bits, okej. Det är för mycket bits alltså, han blir inte arg eller så. Så vi hoppar vidare till nästa streamer. Okej, här har vi Ethnix, ni vet, stjärnan, Ethnix. Vi ska se om han kan bli lite, om det kommer upp på skärmen. Jag är lite osäker om det verkar komma upp på skärmen, en bit. Jag tror ärligt inte det. Jo, det gjorde det, det gjorde det, oh my god, okej, okay, stream, nu. Ethnix spam, okej, hjärtan, okej, okay. Han kommer bli arg, jag tror ärligt han kommer bli arg. Och nu råkar jag skicka två, okej. Okay. Jag tror ärligt han kommer bli arg. Alltså, stream, jag gör det här för er, okej. Okay. Jävlar! Fem bits om dagen, det är bara för Johans magiska, ni vet. Okay, ljudet kommer bli lite konstigt för han har väldigt lågt ljud. Jag ska försöka fixa det i redigeringen. Alltså, jag älskar den lilla killen. Vad är min kula? LOL. Nej, han ska banna. Hampus, han skriver ban. Nej, nej, snälla banna inte mig. Jävlar. Där har vi guldbiten. Okej, vi kommer spamma alltså så länge du kan. Nej, han bannar mig, han bannar mig. Han bannar. Nej, du kan tyvärr inte skicka bits till den här kanalen. Nej! Han bannar mig. Bannar mig för donera. Ja, så är livet. Reezy, car, Mr. Bitch, vadå, jag gör ju bara något snällt, jag donerar, hallå? Ja, okej.
Har ingen fritid, lol. Okej, hejsan. Hejsan. Det fortsätter alltså. Hur länge fortsätter bitsen alltså? 42 bits kvar, okej. Jag donerar 81 bits totalt. Jag donerade typ 50 bits igår. Ja, jag vet inte om man stoppar det gäller faktiskt. Jag vet inte. Nej, sluta nu. Nej. Jag bara fixar kalla händer. Stopp ner den i brassan. Okej, okay, streamen. Vi ska gå till en annan streamer nu. Vi kan gå tillbaka till den om fem minuter. Yes. Okej, okay, vi ska kolla om Kevse kan ha gjort så ljudet kommer. Vi ska bara se. Jag tror inte det. Därför han hade tagit bort det förra gången jag spammade till honom. Som ni kan se i videon under, i beskrivningen. Där spammade han, och då var han lite arg. Han har nog tagit bort ljudet, han måste ha gjort det. Du får tacka krokokokan. Får du tacka? Jag tror han har tagit bort det. Ja, han måste ha gjort det. Ojsan. Lukas Bastet är oss här också. Så alla vet vem vi är alltså. Aj, aj, aj. Okej, okay, här har vi en streamer. Stromer, heter han. Vi donerar... Ska vi se någon här? Nej. Kör den här, why not alltså. Kolla, hoppas det kommer upp på hans kanal då. Hey, good Leo, tack så jättemycket för en bit, brother. Nej, det kommer inte upp alltså. Varför har ingen så det kommer upp? Okej, vi hoppar vidare till nästa då. Okej, nu blir vi alldeles strax unbannade här. Ska vi bli? Nej, jag bannar fortfarande. Kan tyvärr inte skicka bits. Okej, streamen, kom alldeles strax tillbaka när jag kan spamma igen. Hoho! Okej, vi är bannade ungefär 2 minuter till på ettningsstream, men vi kommer spamma mer. Så ifall ni vill se det här, vi kommer se hans gameplay i 2 minuter. Så ifall ni vill se just när vi donerar, så hoppa fram 2 minuter i videon, okej? Vi kommer bara sitta här och chilla och kolla på hans gameplay så länge. För han spelade Apex som ni vet, han var sjukt bra på det, men han bytte tillbaka till Fortnite, han var grym på Fortnite också, han är bra nu också. Och som ni ser titeln, han är 2 i hela världen. Jag är inte helt säker om, jag har inte sett att han är, men jag antar att han är då, för att han har i titeln så. Så. Jag hoppas i alla fall han överlever, så att typ just när jag kan skriva, då är det bara någon kvar. 86 sekunder kvar, okej, okay, hoppas han tar den här fighten. Oj, han tog en fall. Okej, okay, vi borde kunna skriva alldeles strax. 50 sekunder, okej. Okay. Snart så, streamen. Just i den här solen, det är fruktansvärt många svettisar. Han går och spelar gauntlet istället med. Okej, det är bara 3 andra ethnics game. Så nu har han backat mitt i allt. Vi får se om vi hinner ens donera innan hans game är klart. Men vi kommer ändå donera, det känns sekunder kvar, okej. Okay. Alldeles strax, jag tror vi kommer. Kommer han kunna vinna gamet så kommer jag kunna... Då hinner jag nog. Därför jag tror inte han hinner vinna innan 20 sekunder. 8 sekunder. Överlev nu, Ethnix. Ethnix, vi tror på dig. 1 sekund, okej, okay, nu kan vi skriva. Nu, är ni redo? Ja, vi kan skriva. Ja. Jag tror någon mod kommer banna mig alltså. Okej,
alltså etnix, jag ber om ursäkt alltså ärligt. Det här är content, okej. Nej, jag har varit bannad igen. Två gånger har jag blivit bannad. Oj, fyra, två menar jag. Två gånger har jag blivit bannad. Nej, inte permanent, nej! Åh, nej, etnix. Ja. Du är för närvarande avstängd från den här kanalen. Streamen, eller videon, inte streamen, jag är lite trött, okej? Okay? Jag gör allt för er alltså. Jag är bannad. Nej, etnix! Jag tror att, vänta, hur mycket har jag dunnat? Jag har dunnat 200 bits också, nej 100 bits. Undrar om man kan vinna gamet alltså. Kan etnix vinna gamet? Och etnix vann. Streamen, videon streamen. Ja, jag tror att vi hörs i nästa video. Glöm inte att likea, prenumerera om ni inte redan gjort det. Följ mig på Twitch också. Jag streamar där varje dag. Finns länk i beskrivningen. Och glöm även inte att använda min support och creator code, så syns vi i nästa video. Hej då.